Så god morgon, det är dag 2 och konferensen har börjat på nytt. Vi har hunnit med en session redan. Jag och Anna, vi har ju till och med hunnit med en liten kundträff här nu på morgonen. Ja. Med ett antal glada personer. Jätteroligt, jätteroligt. Verkligen. Tack alla som kom. Jätteroligt att se er. Nu är vi just nu vid Expot. Kolla här, massvis med GIS-godis för alla. Här har vi hur mycket som helst att uppleva och titta på. Men det är samtidigt presentationer, sessioner. Erna, vad har du gått nu på första passet? Det var otroligt svårt att välja till att börja med. Mm. Men jag gick faktiskt på Kubernetes. Är det rätt för dig? Spännande. Jättespännande. Mm. Och sen kom jag att lyssna på hur man implementerar sin geospatiala strategi. Jag vet att många funderar på detta, så det ska bli kul att lyssna in. Kul. Och jag har lyssnat på bästa tipsen kring hur man sätter upp en webbapplikation och får den att snurra så snabbt och bra som möjligt när det blir många som tittar på dina kartor och appar. Så det är tips vi kommer att dela med oss av längre fram i höst också. Nu tänkte jag kolla på hur man skapar en bra offline-karta och synkar den när man kommer tillbaka till kontoret. Jag kommer faktiskt springa här ute och träffa våra partners och prata om vad de har på gång och lyssna in. Jag har tagit med mig ett antal områden. Så att, låter toppen. Låter toppen. Ja, men det var så här långt och vi hörs mer under dagen. Hej då! Hej.